idag har jag varit med Johan till grisstallet och mockat lite grisskit och pratat med honom lite grann. Fått en stund själv med honom. Ja, jag kände väl att det var viktigt att berätta för honom för att som person så känner jag nog att jag är ganska ärlig. Kanske lite för ärlig ibland och kan visa för mycket hur jag tycker eller inte tycker så. Men så därför tycker jag att det var bättre att vara rak och säga precis hur jag känner till honom. Eller alltså, det kan jag inte veta riktigt exakt hur jag känner, men hur det känns hittills liksom. Och sen var jag också såklart intresserad av att veta hur han tyckte också, såklart. Så det var väl det ungefär. Alltså jag är ju stadstjej så, men jag har ju vuxit upp lite så här på landet själv också så. Men det är ju inte så mitt liv ser ut idag, utan jag har ju alltså lite mer så stadsliv kanske, eller så. Det blir skillnad när man är tjejerna, alltså även fast man inte liksom, även fast vi är vänner och har inte kul så, så finns det ju liksom en rivalitet ändå, det gör ju det, verkligen. Och det är ju, alltså alla är här av anledning att de vill träffa Johan liksom och hitta kärleken eller så. Och därför så är det klart att det blir lite så här. Det känner man ju på en gång när man kommer tillbaka typ därifrån nu när vi hade börjat prata. Och sen när man kommer tillbaka, att man känner att det kanske är lite så här halvsura miner liksom. Ja. Alltså, jag tror man, alltså jag kanske hade också lite så här fördomar om hur man är när man är bonde liksom. Och det var skönt att få fråga honom också om han har tid för annat och typ gör andra saker också. Och det kändes som att det var positivt. Ja, det var väl det som har hänt idag. Så, ha det bra! Tjingeling!